Hej allihopa, det var Susanne här. Jag bestämde mig för att göra en till video idag och därför att jag åkte iväg och hoppade lite grann. Först visste jag inte riktigt om jag skulle orka eftersom jag precis har varit rätt förkyld och varit väldigt, väldigt trött här de senaste månaderna. Och det har varit väldigt varmt och det är fortfarande varmt, men inte som det var förut då när det var jättevarmt. Men nu är det jättevarmt inomhus istället. Både hemma och i affärerna, för många affärer använder spotlightslampor och de är stekheta när de lyser på en. Det är inte så jättebehagligt, men så att jag bytte till köksfönstret i alla fall, så jag bytte till inne. Men i alla fall, välkomna till en ny haul med mig. Och glöm inte att kolla på sångvideon som jag gjorde i morse. Men i alla fall, vi fortsätter med video. Och det första jag tänkte visa är köpt på Åhléns och kostar 99 kronor. Det är en sån här matmenylista man kan göra egen hemma. Och de har massa olika andra sorts listor man kan göra för andra saker på Åhléns också. Och alla de kostar 99 kronor. Och man kan sätta dem på kylskåpet. Så här är den här magneten då, som man sätter på kylskåpet. Och de kostar då som sagt 99 kronor då. Ganska dyrt, men ja. Väldigt bra grej, så jag tänkte börja använda sånt. Så hoppas att jag kommer ihåg det också. Och sen på teknikmässigt köpte jag en squishy. En tanke. Ser ut så, kostar 60 kronor. Och sen, jag tror den här videon blir något så jättelång i alla fall. Och sen på Mediamarkt så köpte jag en film på rea, 20 kronor styck. Den här gången köpte jag en film som heter Fantastic Four. Det är en action science fiction film. Så ser den ut. Så jag har kollat på dem förut. Jag tror det är en uppföljare det här, tror jag. Och jag vet att de tidigare de är rätt bra. Sen har jag varit på Flying Tiger. Köpt några saker. Jag köpte inte så jättemycket saker, men jag köpte några liknande bok eller något sådär. Flying Tiger. Här kan man, den här kan man skriva lite typ vad man ska göra och möten och lite sånt där. Ja, jag tyckte det var lite kul. Den här kostar 20 kronor. Ser ut så. Och sen köpte jag lite godis på såna här Polo för 10 kronor då. Och sen köpte jag lite glittriga blyertspennor. Som jag tyckte var fina. De kostar 20 kronor tror jag det var. Det är väl ganska okej. De är, ja. Det var inte så jättemånga pennor. Men ja, i alla fall. Och sen sist var jag då köpt lite grejer också. Även på Panduro. Köpte en sån här lyckopåse. Speciellt för olika klistermärken då. Får man en bunt med lite olika klistermärken då för 50 spänn. Nu kostar de 50 spänn för att det där med Peter Psenderia, det hade de bara förra veckan. Men 50 spänn är rätt okej ändå, för att varje sån här klistermärke kostar i stort sett 25-30 spänn i vanliga fall. Så det här är billigt. Så det brukar vara 4 eller 5 olika typ paket med klistermärken. Och det är väldigt bra pris för så här många. Jag ska använda som sagt mina kort sen så småningom. Och sen köpte jag lite rött hobbykartongpapper. 10 stycken ark. Kostar nästan 50 spänn. 47 eller 48 någonting. Jag kommer inte ihåg exakt. Ja. Så att. Ursäkta om den här videon blev så kort. Men ja, eftersom jag inte hade köpt supermycket grejer så blir det inte så långt. Så jag hoppas att ni tyckte om det i alla fall. Gjorde ni det så tryck gärna tummen upp. Då skulle jag bli jätteglad. Och om ni är nya på min kanal så välkomna. Gå gärna med i Susannesquad-familjen genom att prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det. Och tryck på klockan som månaden redan för så får ni en avisering slash notifikation om varje gång jag lägger upp en ny video på min kanal. Så att ni inte missar något roligt eller intressant. Eller när jag har en livestream. Och tack så hemskt mycket för att ni tittade. Och glöm inte heller att ni är fantastiska, underbara, fina människor. Jag älskar er jättemycket. Glöm inte heller att sprid kärlek och inte hat. Så syns vi i nästa video. Jag vet inte exakt när det blir, men det märker ni.
Tyvärr så här är det lite svårt att göra det regelbundet eftersom min hälsa är inte den bästa. Jag är väldigt sjuk så att jag orkar inte jättemycket. Så att det får bli när det blir, helt enkelt. När jag känner att jag orkar och vill. Så jag tycker det är bättre att jag gör när jag känner för det istället. Det känns som att det kommer att fungera bättre. Och jag träffade några trevliga tonårstjejer när jag skulle äta lunch. Så att där värvade jag några nya prenumeranter. De gick i nian. De var jättetrevliga tjejer. Ett litet gäng. Så att... Ja, sen pratade jag med lite andra främlingar också som var trevliga. Men jag hade en ganska bra dag. Lite ovan bara med att anstränga mig så här mycket bara. Men jag hade ganska trevligt ändå, allt som allt. Och det var allt jag hade för den här videon. Så att jag hoppas att ni tyckte om det. Och ja, så nu säger jag däremot... Just det, jag glömde säga en sak. Glöm inte heller att följa mig på de andra tre sociala medierna, Musical.ly, Instagram och Snapchat. Jag skriver här nedanför som vanligt i beskrivningen vad jag heter på de tre ställena. Så, nu säger jag däremot hej då!